Du skulle prata om neuropsykiatriska funktionsvariationer som inte syns på ytan. Varför är det viktigt att lyfta ADD och andra tillstånd? Jag tycker det är väldigt viktigt för att försöka förstå andra människor, som man inte bara dömer människor för att vara annorlunda eller att ja, men den där människan är dålig för den gör så, utan det är viktigt att förstå vad det finns där bakom att människor har problem. Det är så lätt att se någon som sitter i en rullstol och är förlamad att oj shit, den här personen kan inte gå. Samma sak är det med handikapp som inte syns, utan det finns saker som jag inte kan göra som andra människor kan göra. Och det är jobbigt att alltid förväntas fungera fullt normalt fast det inte går. Vilka är dina största utmaningar i vardagen? Idag till exempel att vara här. Alltså jag höll på att svimma när jag skulle gå in här. Mycket folk och sånt, mycket intryck. Det är jättejobbigt. Hur gör du för att ändå övervinna det obehaget och genomföra det? Jag vet inte. Jag klarar inte av att ta middag med de andra sommarpratarna. Jag satt typ ensam i ett rum åt. Så där klarar jag det ju inte av, men här måste jag ju liksom, så bara gå in, svara på några frågor, sätta mig på kudden, typ stirra ner i marken och hoppas att det är över, typ så. Beroendesjukdom är också någonting som inte alltid syns på ytan, och de frågorna har du också tyckt att det är viktigt att tala om. Vad får du för reaktioner när du pratar om det? Men jag har fått väldigt positiva utav, speciellt, jag har ju en väldigt stor följarskara som också har diagnoser, och någonting jag har märkt är att människor med funktionsnedsättningar som inte syns hamnar ofta väldigt lätt utanför i samhället, utanför jobb och utanför systemet. Och ses lite som white trash i allmänhetens ögon. Att man, ja men den där är en stökig kille, liksom, han går inte att ha på arbetsplatsen. Det är ju samhällets uppgift att hjälpa dessa individer att fungera i samhället. Och därför tycker jag det är en fråga som är viktig att lyftas. Vi ska idag visa hänsyn för olika könsidentiteter, för HBTQ och allting. Och då tycker jag verkligen nästa steg är funktionsnedsättningar och osynliga handikapp. Tidigare i din karriär så levde du väl lite grann på den här gränslösheten som en del med funktionsvariationer har. Hur har ditt liv förändrats av att du har Luna Bell numera? Det förändrades så långt innan, så just när Luna Bell har kom så har det inte förändrats så mycket på det sättet jag lever. Det är väl kanske lite mer att jag släppt sociala medier och lever mer i verkligheten. Men mig som person kanske inte har ändrats så jättemycket. Vad betyder det för dig att Jonna också är en så pass offentlig person, att ni har den här erfarenheten gemensamt? Ja, men det är verkligen superskönt att vi kan göra allting tillsammans så att vi förstår varandra framför allt. Nej, men hon är ett otroligt stöd. Jag vet inte vad jag skulle göra utan henne. Vi stöttar varandra i jobbiga situationer alltid och finns för varandra. Är det några sommarprat genom åren som har betytt extra mycket för dig, apropå det här sammanhanget som du nu är med i? Jag har inte lyssnat så det är jättemånga faktiskt, men Biancas var ju ganska så här hypat förra året, så jag var ju tvungen att gå in och lyssna. Och jag tyckte det var verkligen så här äkta och genuint och det berörde verkligen. Så jag hoppas ju att mitt också kan beröra lite människor, för jag känner att jag lämnar ifrån mig någonting väldigt djupt jag kanske inte har gjort innan. Det kommer du kanske göra i tv-serien också? Ja, det också. Absolut, jag hoppas det. Berätta om den. Det är ju då en serie som handlar om mig och Jonna lite mer på djupet. Det blandas glädje, sorg, humor, tokigheter. Och det blir väl också en insyn i hur det är, ju med att jag är ganska säker på att Jonna också har diverse funktionsnedsättningar och diagnoser. En familj som inte riktigt är som alla andra familjer, men med hjärtat på det rätta stället. Och det är väl där vi kämpar för, att så länge man har det hjärtat på det rätta stället, behandlar sin omgivning väl. Låt människor vara som de vill då. Jag kanske inte alltid tar rätt beslut. Jag kanske är väldigt impulsiv. Jag kanske är för mycket ibland. Och då får jag vara där. Det är den jag är. Jag har lärt mig att acceptera det. Istället för att förändra mig för människor som ändå inte kommer att acceptera mig, så måste jag kunna acceptera mig själv. Och bara vara mig själv.